Se esconde uma renda. Jag kommer inte att krocka med henne mer. Nu är jag också fan att krocka. Vilket öde. Jag läser gräs. Ja, vad fan är det där då? Fick inte ut dem längre. Måste den här stenen ligga här? Ja, det är ett hinder. Jag tänker just peta undan. Vänta! När börjar spindeln? Skjut igenom istället. Du missar. Stoppa en med foten. Skitstart. Jag kör på en hamburg. På bågen. Wow. Du kör på hamburg på bågen då? Satta! Han är kvar. Fan vad dåligt det går. Han löd. Du måste skjuta iväg varandra. Du skjuter iväg sin orka. Det gör man där. Vad tar du slaget? Om han fick två sen. Han fick ett. Slog det. Ja, så gick jag igenom ett, då har vi två. Jag har två kvar i hallen. Jag får det. Smokar jag kom då! Kom nu! Nej! Gick igenom.
Ja, nu åker man bort igen här. Pappa, vilka håll ska jag gå igenom? Ja, det här hållet. Så? Ja. Håll i ditt toppläge då. Ja! Jävlar, vilket slag där uppifrån då. Gör om det där hos mig igen. Björken. Björk, kom med. Var slog du någonstans här? Det tar jag inte av. Nej, jag är ungefär lite fast. Nej. Ska vi ta på bågen då? Det går ju, Kenta jag tog förut. Ska vi göra det? Du och Kenta åker. Ska vi låna skinnställe Kenta? Kallt. Ett par. Och här ska du lägga. Finner man en grus i. Här är jag. Hej! Hörru PO, stor lägenhet här. Trea. En trea. Vänta. Vilka är det då? Ska vi åka in och köpa pizza? Ja. Jag håller på det. Du har en. Tog surharpan vägen? Käften! Men stanna då! Ja. Ja, det är du.
Kom igen då. Här borta. Här ligger Johan. Här ligger Björn. Här borta. Jag åker runt här. Kom dit i din jävla. Johan har vi där då. Han står så fel. Johan. Sådär. Satan! Jag missar! Jag har inte fuskat och sitter och filmar. Du ska på. Du ska vara med lite också. Vem ska åka in då? Båge? Ja? Har du krockat snigen? Va? Har du krockat något? Nej, bara PO. Det är jag. Det är ju... Det kommer ingen vart ju. Fan, börjar få insikten. Ja. Titta, börjar rulla av sig självt också. Du kommer bara längre bort ju. Jag ska knäcka alla bort. Kommer jag? Får du på längre där? Jag ska inte göra det så sticker. Kolla att jag... Nej, jag är... Mitta kämpar. Jo, Egan! Det är jag. Nu är det nära. Yeah! Tänkte jag skulle ta honom och sen ta dig. Ja, det är mässigt som var. Då är stan chans att ta. Jävla gris! Just. Ja! Nu kanske man kommer igen någonting också. Ska du dit att göra? Fick du inte med det här fan? Nej. Så hoppar man undan bakåt och sen ändras skruten på benen. Kolla, ta pinnen härifrån. Jävlar. Kolla nu då. Ja, inte den pinnen. Från vilket håll ska jag gå? Så. Så. Nej.
Jag ska härifrån va? Du har tagit den då. Ja, nu tar du björk på filen. Där, vad fan skönt. Ja, på mig då. Då torskar han. Där, vad fan tror jag att jag tar den. Då är jag klar den. Nu har jag länge handen. Då har jag haft svårare. Titta, nu är jag här igen. Du har inte tagit handskar här, det var ju först. Då är det du och jag då. Då är jag nu. Har ni tagit handskar här? Du vill träffa handen så jag får dunka mot kroken. Ja, jag tog den. Var du skärpa nu då? Ja. Det är samma som jag gör. Får inte du ta på något av oss? Så missar man. Då kommer vi lika. Öde! Kenta tvåa! Tar du pengar hos mig? Ja. Åt harpan? Mm. Bra. Så du är också? Jag lånar dig in en vecka. Nu drar jag med den som kommer på. Någon måste ringa. Vad gör du på en gång? När ni går förbi henne bort. Jag ska åka på en gång. Det är tid att hämta pengar. Bara gå in och ring. Nej, herrefan. Vad ska du ha för pizza då? Bosona. Hur många ska du ha? En. Det är för kul då. Nej, jag vet inte. Hur mycket blir det för filmkameran då? Vad fan sa du? 70... En någonting va? Ja. Fem. 72 spänn. 145, säger de. Ja? Nej. Bra nät. En bra då? Nej. Ja, det är jag som beställer. Vill du inte ha en och en halv istället? Nej, det är inte jättetugg då. Här då. Oh, hey!